här tycker jag är superbra. Det visar honom också en gosedjursdelfin som piper bra när man trycker på hans mage. En prinsesskrona med vacker slöja och en burk med lupp som man kan spana på myror med. Pappan väljer ut de bästa presenterna. Legolådan och myrburken. Och ritsakerna förstås. Kan ni slå in dem med riktigt fint med snören och glitter och alltihop, tror jag han. Jag kommer tillbaka om en liten stund. Jag måste hämta tårtan hos Suners konditori. Och så måste jag köpa massor av godis i godispåsarna. Det grejer vi, men vi vet vad barn gillar. Och vi har alldeles färska segerottor, säger Ville. Vi kan fixa perfekta godispåsar och paket och alltihop. Inga problem, säger Hedda. Pappa blir tokigt glad. Han rusar ut genom dörren lika snabbt som han kom och ropar. Tusen tack, 10 påsar, kom ihåg det. Och inga salta saker, jag är ju tillbaka om en kvart. Det blir lugnt och skönt i affären igen. När de vilda pappan har försvunnit. Nu kan ni fortsätta jobba. Hedda ber Ville ringa och beställa nytt godis. Han tar en orderlista och börjar fylla i vad som fattas. Skilja hallon, sega bilar, salta pengar och allt är slut. Han ringer leverantören och läser från sin lista. En låda lakridspipor, 9 mil kolasnören och ett paket sockerbitar. Ring och beställ en piratkostym i pappas storlek också. Ropar Hedda. Från andra änden av butiken. Jag har fått en bra idé. Ville hitta numret till maskeradexperten i gula sidorna. En piratkostym, storlek jättelarge. Har ni det, frågar Ville i telefonen. Ja, kan ni fixa den redan idag? Det ordnar vi. Nu är det bråttom innan stresspappan kommer tillbaka. Hedda slår in presenterna. Hon väljer omslagspapper och drar ut en lagom lång bit. Hedda lägger legolådan mitt på pappret. Vilket över den ena änden och ser den andra en tejpigt mitt över håller ihop det. Hon slätar till ändarna. Gör en trekantig flik av dem och tejpa fast. Dags för snörena. Det är roliga, tycker Hedda. Vant slår hon snörena om paketet och knyter sin hårda specialknut. Sedan drar Hedda snabbt med en sax längs snörena. Det krullar sig och rabber ska. Under tiden tar Ville hand om godispåsarna. Han vicklar ut 10 papperspåsar och ställer dem på disken. Det är viktigt att det blir likadant i allihop. En röd klubba, en härva kolasnören, en tabletta, 3 cigarotter. Glöm inte stoppa i ballonger, serpentiner och pippflärpor. Det måste man ha på kalas, säger Hedda. Hedda förstår att den stressande pappan behöver extra hjälp. Hon och Ville hämtar stora skattkistan och lägger i godispåsarna. Det får precis plats. Han behöver en skattkarta förstås, säger Hedda. Det ritar en bra karta. Gå 10 steg åt vänster. Hoppa baklänges 7 steg. Kryp 15 krabbkryp och ett kryss för skatten. Klart. Det rasslar i dörren. Pappan är tillbaka med tårtkartongen i handen. Han blir alldeles häpen över det fina paketet, skattkisten och kartan. Då susar en cykelbudskille in i butiken. Snabb leverans från maskeradexperten. Så där, säger Hedda. Nu kan det bli ett fint kalas. Ta på dig kostymen. Göm skattkisten vid krysset och ge barnen skattkartan bara. Och här är en extra present från oss. Ett paket med sjörövartatueringar. Hur mycket är jag skyldig, frågar pappan. Det kan Hedda snart svara på. Hon tar handskarna och riktar den mot streckkoderna. Kassaapparaten räknar snabbt.
Det blir 813 kronor precis. Vilken tur att du har en så bra affär, säger Ville. Vilken tur att du kunde jobba här, säger Hedda. Allt har hamnat huller och buller i Heddas affär. Nu får du städa. Då hör du en röst utanför. Ville ska hem och äta, ropar någon. Det låter som Heddas pappa. Hedda tänker på flickan som ska fylla 5 år imorgon. Tänk vad glad hon ska bli. Pappa tittar in. Hedda, ska vi göra klart din önskelista ikväll? Du fyller ju år snart. Och jag vet inte riktigt vad du önskar dig, säger han. Vilken bra idé, för Hedda vet precis. Slut!